titta under bilen på väg. Och när vi kommer dit, böj dig ner och titta. Vänd över. Ge den bättre. Du ser en viss lösning. Även om du tänker sådana saker vad det är för intressant, lägger min tid. Så är det. Räste, olja, kylväska. Alla tre är det viktigaste att vi tittar på ur ett miljöperspektiv. Miljön är viktig. Den är bränslefri, brandfarlig. Olja, motorn kan sära, brandfarlig. Kylväska, motorn kan sära. Övervarm. Men det är miljön i alla de här. Är det första gången ni tar lastbilen, då är ni skyldiga att öppna huven och kontrollera vätskenivån. Har du kört lastbilen tidigare, och det förutsätter vi att ni gör, då är det i hytten i början. Då öppnar jag huven. Och den sitter ju på insidan här, på A-stolpen, handtag. Och då ska du ha med dig ett papper. Och det finns en trasa i bilen här. Då kontrollerar du motoroljan. Och motoroljestickan sitter där. Yes. Du kontrollerar kylvätskenivån. Och kylvätskenivån är min där och max. Du kontrollerar den hydrauliska kopplingsvätskan. Ja, du menar att det är bromsen? Eller alltså, ja. Den hydrauliska kopplingsvätskan. Vänta nu här. Ja, nej. Den. Du vill jag dessutom att du pekar på var någonstans sitter påfyllningen till spolarvätskebehållaren. Där sitter påfyllningen till spolarvätskebehållaren. Och den har ju en lampa i nyckeln som varnar om det blir för låg nivå. Och då finns det någon amin förbrukning kvar. Men i övrigt så går det faktiskt inte att på den här. Man kan se här. Den går sidomax. Ja, du ser det blå bit. Det är på slutet. Ja, det börjar ta slut. Ja. Därefter fäller jag ner hytten. Och här är hydrauloljan, det tycker jag får den på också. Ja, styrsäv och vätska. Jag la precis vad jag fyller på den. Nervös. Ja. Är ni med? Den styrsäv och vätskan kontrollerar jag normalt sett inte. Men det kan de ju, precis som Andreas sa här, fråga. Var fyller du på? Och då är det ju här. Och kontroll. Och då säger de så här, kan du fylla på styrsäd och vätska idag nu på en gång? Då svarar du, nej, jag kommer först att läsa instruktionsboken. Är ni med? Och läsa instruktionsboken, det gör ni därför att ni ska få rätt typ av olja i vätska. Och att ni också får reda på när och hur jag fyller på det. För det är lite olika. En del bilar ska ju motorn vara igång på. En del bilar ska motorn vara igång med en något förhöjd tumgång. Och på en del bilar ska motorn vara avstängd. En del ska den vara kall och på en del ska den vara varm. Du har alldeles rätt. Varsågod. Därefter så går nu Andreas in i bilen. Sätter på tändningen. Sätter på halvljus och blinkers åt vänster. I det här läget kan man också ta fram och sätta varningstriangeln emellan
stolen och bromspedalen för att på så sätt se bromsljuset. Där kan ni välja antingen att göra det eller att be trafikinspektören om att titta när ni bromsar. Det väljer ni själva. Jag skulle vilja bestämma här och nu att ni säger till trafikinspektören: kontrollera mitt bromsljus när jag bromsar. Men en del utav er vet jag är något blyga och väljer därför att kontrollera det själva. Och därför så säger jag så här: det är den enda punkten ni har rätt till att inte göra exakt som jag säger. Men om jag fick bestämma så skulle jag säga: be trafikinspektören kontrollera. Innan jag nu stiger ut så sätter jag också på bakkabellyften. Den bakom. Sätter på bakkabellyften. Yes. Ta med mig hammare och eventuellt trasa. Trasa ligger där uppe i lamparmarna. Finns det bättre? Den där. Det är bättre. Så. Och då alltid. Jag såg igår en kille som gick åt husan i och stänga dörren. Och det är så lätt korta människor slår i. Så för att minska risken för skador stänger jag en dörren. Därefter säger första kontrollen. Vadå? Mönsterdjup. Och att inte mönstran har svärt. Och? Ja, att det ser bra ut. Och vadå ser bra ut? Ja, att det ser ut som bra med luft. Ringtryck, rätt. Och den sista punkten du ska kontrollera med däcket där. Skador. Ja. Alltså, det är inte bara att titta så att allt ser bra ut. Du kan ju ha faktiskt bestämda punkter. För det kan bli er funktionsbeskrivning. Så ibland upplever eleven att den faktiskt inte har gjort någon funktionsbeskrivning. Men det har han visst gjort. Därför att trafikinspektören säger så här: vad kontrollerar du på däck? Då kontrollerar du mönsterdjup. Och då frågar de: vilket mönsterdjup? Idag minst 1,6 mm på framhjulet på hela däckets slitbana. Jag kontrollerar skador. Jag kontrollerar ringtryck. Och då är det så att det inte bara är tungt längst ner. Om det står på platten, utan då är hela däcket tungt. Som regel, det finns en liten specialdäck som är fyllda med is. Jag skojar så fort. Att samtliga hjulbultar sitter på plats. Ja. Det ser man väl enkelt om det är en rostning. Ja. Men man är inte skyldig att ta bort den här kåsan. Därefter ställer vi oss. Går vi framåt? Jag måste fråga. Ja? Om man inte kontrollerar, bara kolla så att skärmen sitter fast och inte har skador också. Det står inte, tycker jag. Det står inte. Ja, stinkigt. Ja, det här. Sidomarkering till. Går inte, va? Men det är inte där bara en reflex? Ni kan få bara en reflex. Ja! Jag går fram för bilen. Jag kontrollerar i följande ordning: blinkers, halvljus, toppbelysning. Därefter så tar jag alltid militäriskt steg åt sidan. Och då kontrollerar jag registreringsskylten. Därefter ytterligare ett steg. Kontrollerar halvljus, parkeringsljus, toppbelysning. Därefter så går jag tillbaka. Är ni med?
det jag börjar med här, det är ju att kontrollera sidomarkeringsljuset, gå ner och drar i luften. Drar i luften. Sen har jag till uppgift att kontrollera reflexer och underkörningsskydd. Och också sidan så att inte det är några skador som sticker ut. Reflex, sidomarkeringsljus. Här har jag till uppgift att kontrollera ringtryck, mönsterdjup, fastsättning, skador, stänkskydd. Mm. Lufttanken där under. Ja, där var jag. Ja, den har du där. Precis innan. Dra i lufttanken. I den ordningen. Till uppgift att kontrollera reflexen på lådan och att lådan är stängd. Sen kontrollerar jag sidomarkeringsljus. Jag kontrollerar blinkers, belysning för skylten. Jag går bakom bilen och kontrollerar belysningen även på den sidan. Och eventuell toppbelysning. Jag ställer ner bakavbelysning. Jag går upp på flaket. Det hör jag också. Ja. Och vad kontrollerar jag med lastsäkringen? Jo, att lastsäkringen, att lasten är rätt säkra. Och i det här fallet, vilka lastsäkringsmetoder har man använt sig utav? Kristoffer? Förstängning och surrning. Yes. Förstängning och surrning. Och då kan man säga att den här surrningen i vissa fall också är en förstängning. Yes. Den här fallen är upplyftet på den här. Ja, då bör det ju den släppas med. Det är en ny kost. Vad har du ingen kloss där? Ja, det är för högt. Ja, men kan du inte lägga klossen på sidan? Ja, det är för högt. Det är för högt. Men hissa upp och hissa ner den på klossen. Ja, men det gör ingen. Hur hårt ska spännbanden dras? Nina. 10% utav dess brottstyrka. Det är det. Och hur många ton är de här bandens brottstyrka? Jamal. Jag vet. 4 ton. 420. Antalet streck. Men det ska man inte ge sig tusan på. Och den blå lappen. Den blåa lappen är den som gäller. Bara för att man har sytt dit de där sträckorna betyder inte att det är det. Okej, okay. Nu har jag gjort den här kontrollen. Därefter stiger jag ner. Ställer upp bakavbelysten. Bilen.
slår på helljus och blinkers och hör. Blinkers till höger och helljus. Då funktionerar jag fram till helljuset, blinkersen. Därefter så kommer jag till reflex, däcket, hjulet, fastsättning, blinktryck, läckage, skador. Kontrollera sidomarkeringsljus, underkörningsskyddet, dränera tankarna, sidomarkeringsljus, reflex. Också fordonets sida, hjulen, fastsättning, skador, ringtryck med hammaren, eventuella stenar mellan hjulen. Stänkskydd, reflex, sidomarkeringsljus. Sidomarkeringsljus, sidomarkeringsljus, bakljus och blinkers. Nej! Det frågar jag alltid om. Därefter så går jag in i fordonet. Andrea. I det här läget så stänger jag av blinkersen och stänger av halvljuset. I det här läget så kan jag också be inspektören titta om bromsljuset lyser. Yes! Och samtidigt så pumpar jag ur luften. I och med att jag i det här läget har tändningen påslagen så kommer jag också automatiskt att se när ringtrycket kommer så långt ner. Eller trycket i bromssystemet. Stänger av tändningen. Slå på tändningen igen. Och då får du starta bilen och höra så att lågtrycksindikatorn går igång. Jag hör det. Ja. Det gjorde jag. Då laddar jag upp trycket samtidigt som jag kontrollerar speglar, vindtrycketorkare, spolare, signalhorn. Säkerhetsbälte. Färdskrivare. Av vilket slag det nu än må vara. I det här läget är det tillåtet att använda något förhöjd tumgång. Och något förhöjd tumgång praktiskt är upp till 800 varv per minut. Om jag tycker att den laddar för dåligt. Skruva ner nu utan. Har du tryckt nu?
pedalen. Gör det. Släpp parkeringsbromsen. Ja. Tryck ner fotbromspedalen. Släpp parkeringsbromsen. Tryck in spärrventilen. Stäng av motorn. Håll pedalen intryckt. Nu får den inte sjunka. Och i och med att jag har släppt parkeringsbromsen, tryckt ner bromspedalen, tryckt in spärrventilen, under tiden motorn är igång så ska den inte sjunka alls. Jag kontrollerar manometern under en minut och trycket får inte sjunka. Samtidigt, om jag då har dörren öppen eller fönstret öppet, om jag ser att manometern sjunker, då kommer jag också att kanske kunna lokalisera eventuell läcka var någonstans. I och med att jag också har tryckt in spärrventilen så kommer jag aldrig att få det problemet som du fick. Idag försökte han rulla därifrån med fordonet spärrventil i slagen 3 gånger och fick motorstopp 3 gånger. Och det blir svårt. Nu har vi kollat i en minut. Lägger i parkeringsbromsen. Startar motorn. Med ettans växel försöker jag rulla ifrån platsen. Bra. Släpper parkeringsbromsen. Rullar sakta framåt och vrider ratten max åt höger och max åt vänster och provbromsar. Backa tillbaka fordonet. Bra där! Stäng av! Finns det någon punkt vi nu inte har kontrollerat? Nej, färdskrivaren stoppar han i under tiden som han väntar på att trycket ska gå upp. Stäng av! Skruva upp rutan. Lås bilen. Och man gör det. Alltså. Ni vet hur det är att dansa. Man kan inte dansa samba till vals. Det går inte. Man måste ha harmoni, rytm i det här. Och det finns inget annat sätt än att öva. Inget annat sätt. Vad som nu än händer på eran praktikplats, så kan jag lova er att om ni säger till föraren, jag vill göra säkerhetskontroll varje morgon. Tror ni att det är någon förare som säger, nej, det får du inte. Det ska jag göra själv. Bra. För det finns inte. Om ni gör, så kommer ni garanterat att bli godkända på ert CE-prov på säkerhetskontroll. Om ni inte gör det, så är inte jag garanterad på att ni kommer att klara det. Ja. Hur många extra punkter blir på släpen? Ungefär på säkerhetskontrollen. Skit i det idag. Klarar vi det här idag, Fredrik, vi kan visuellt och prata om det här som forumtjusare på Kiviks marknad. Jag tror inte det hjälper oss. Det är bättre vi tittar på det i verkligheten. Utan ord. Utan ord, rätt för ormar. Hur många utav er, handen på hjärtat, som har blivit godkända på säkerhetskontrollen, gjorde exakt så här? Förutom att jag gjorde parkeringsbromsen när jag backade tillbaka med det. Ja. Skillnaden jag gjorde var att jag satte helljus på både direkten, blinkers, broms och motor gick ut på direkten.
Jag vill påstå att ingen som jag har stått och tittat på har gjort säkerhetskontrollen på det sättet som jag nu.